Då är vi utsända av Riksantikvarien för att överlämna 2020 års förtjänstmedalj från Riksantikvarieämbetet. Och vi är faktiskt nu på plats hos pristagaren, eller medaljören. Och nu ska vi gå bort och knacka på. Så ska vi se om hon öppnar. Vilket vi hoppas. Så, så trevligt. Då börjar vi med ett lite blommor. Åh, jag tackar. Varsågod. Och sen har vi med vänlig hälsning från Riksantikvarie Lars Amreus. Så har vi här ett diplom. Och det är då Stockholm i november 2020. Så att du ska veta vilket år det är, så att säga. Åh, eller vad. Så elegant. Och inte minst det kanske viktigaste av alltihopa. Medaljen. Och då ska jag passa på att läsa motiveringen. Kristina Berglund har i egenskap av styrelseledamot i Svenska byggnadsvårdsföreningen under många år arbetat på ideell basis med att bevara det byggda kulturarvet, såväl via påverkan på stadsbyggnadspolitiken som genom försvar av enskilda byggnadsverk. Kristina har fört Svenska byggnadsvårdsföreningens talan med stort engagemang, gedigen kunskap och mod. Tack så hemskt mycket. Vilken, jag känner mig verkligen hedrad. Väldigt... jag är nästan mållös. Byggnadsvårdsföreningen har ju en bred verksamhet. Det är ju allt från linoljefärg till stadsbyggnad. Och det beror ju på vilken tid man lever i, vilka frågor som kommer mest i fokus. Men nu under senare år i den snabba tillväxten i landet så har ju stadsbyggnadsfrågorna kommit väldigt mycket i fokus. Och vi har engagerat oss mycket i det, och det är ju faktiskt så att vi har fått vår talerätt enligt Århuskonventionen befäst. Vilket betyder att vi kan föra allmänhetens röst i rättsprocesser. Och det har gjort att vi har blivit en maktfaktor, kan man säga. Men det som är allra mest glädjande i detta, det är det stora engagemanget som vi märker allt mer hos människor. De kontaktar oss i olika ärenden, och vi märker också att medlemstalet ökar, och då har vi kanske varit en liten katalysator i den processen. Vi ser ju, och jag ser ju, många goda exempel verkligen där man har anpassat sig till enstaka byggnader och till stadsbilden, använt beprövade stadsmönster som man vet fungerar. Men tyvärr så ser vi ju också väldigt mycket av motsatsen. Och Svenska byggnadsvårdsföreningen har under många år fört en webbaserad lista, den så kallade gula listan, där man får upp hotade objekt av olika karaktär. Och det är på initiativ av medlemmar och andra medborgare. Och vi har idag ungefär 300 objekt på den här listan, som naturligtvis inte är heltäckande över hotade objekt i Sverige. Men syftet är att vi ska få se tendenser, vad det är som händer. Och vi gjorde en analys av den här listan nu för något år sedan. Man har rivit 70 kulturhistoriskt värdefulla byggnader under de senaste åren. Alla var utpekade, några till och med av byggnadsminnesklass. Och de revs mot expertutlåtande och mot medborgarnas protester. Som ett väldigt tydligt exempel då är turisthotellet i Marstrand, som uppfördes på 1880-talet under badortsepoken, som besöktes av Oscar den andre och som nu är rivet. Ett annat exempel, också byggnadsminnesklass, det är Hallands bäst bevarade prästgård, Lindbergs gård, som revs nyligen.
Men det är ju inte bara de här enstaka objekten utan, som rivs, utan det handlar också om förvanskning. Och då kan ett aktuellt exempel är ju då Trygg-Hansa-huset på Kungsholmen, ett senmodernistiskt mästerverk som ritades av Tengbom. Och där vill man nu göra en påbyggnad i någon slags zigzagformad glaskonstruktion. Och skulle den genomföras så skulle det visuellt leda till att den här fina byggnaden reduceras till någon slags fundament för den här påfallande påbyggnaden. Förra veckan, så sent som förra veckan, så fick jag reda på att i Kalmar har man nu planer på att uppföra ett sjuvånings ganska artfrämmande hotell mellan slottet, som kanske är ett av våra finaste slott med anor från 1100-talet, och Kvarnholmen och Gamla stan mitt i riksintresset. Och de här exemplen jag har nämnt nu, det är inte de enda exemplen tyvärr. Jag kan rada upp väldigt många. Och det är det betyder att väldigt mycket av vårt kulturarv faktiskt förstörs i vår tid. Så att den absolut viktigaste frågan tror jag är att man måste få en ökad insikt hos politiker, tjänstemän, byggherrar, konsulter och andra som deltar i de här processerna. Att det här kulturarvet är ändligt och vi måste vara varsamma med det, spara det till kommande generationer och inse att det är en väldigt viktig del i ett långsiktigt hållbart samhälle.